Hallå där! Välkommen till Aktieanalytiken. Vad innebär det att vara rik? Ja, det kan ju innebära en vansinnig mängd saker. Jag tänkte i den här videon ta upp vad jag har för mål. Ekonomiska mål alltså. Och det var väldigt intressant att höra om du har något ekonomiskt mål. Har du det så får du väldigt gärna slänga iväg en kommentar om det och berätta vad det i så fall är och hur du har tänkt dig vad du ska göra då, om det är någonting som du ska köpa eller fira eller om hur du tänker därefter. Ja, i vilket fall, alltså man kan ju prata om att vara rik på, som sagt, på väldigt många olika sätt. Man kan vara rik på pengar, och det är det som jag tänkte prata om den här videon, men sen kan man ju även vara rik på massa olika sätt, med andra sätt alltså. Man kan ha ens umgängeskrets, vänner, släkt, bekanta. Man kan vara rik på det området så att säga. Man kan vara rik i form av att man har en god hälsa till exempel. Eller vad man nu vill tänka. Men det är inte det jag tänker fokusera på. För då blir det oändligt brett och man kan prata hur länge som helst. Jag tänkte fokusera på pengar. Pengar är vad den här kanalen handlar om. I huvudsak i alla fall. Och aktier. Då tänkte jag prata om... Rik då, för mig, innebär faktiskt inte bara, i alla fall då, måste jag ändå tillägga, inte bara ett visst belopp. För att, alltså om jag uppnår ett visst belopp, om jag sätter upp ett visst mål och når dit, så är jag ändå inte i mål. För grejen är den att, om jag nu når mitt mål. Jag brukar alltid säga så här, jag sa alltid förr när jag inte hade så mycket pengar att om jag fick frågan vad tänker du på eller vad är det, så brukar jag alltid säga 10 million short, det var det. Alltså att jag fattades 10 miljoner på kontot ungefär, var meningen med det svaret. Lite skämtsamt, men 10 miljoner är ändå en siffra som jag kan se som ett slags mål. Rent pengar med sitt mål. Men det blir liksom inte en helhet av att bara säga så. För att om jag nu ska nå 10 miljoner. Det hoppas jag och tror att jag kommer göra. Det är därför min Patreon-kanal förresten heter just patreon.com/mot10 miljoner. Det är därför den heter just så. För där pratar jag nämligen om mina pengar. Det gör jag ju inte här på YouTube normalt sett. Och det tänker inte göra den här videon heller, utan det är bara mitt mål som jag pratar om. 10 miljoner, det brukar jag ha som en slags nivå som jag skulle vilja uppnå. Någon slags, någon typ av nivå. Det är inte den sista nivån, jag vill fortsätta därefter naturligtvis. Men det är som en slags första nivå för att jag ska kunna känna att jag kan slappna av lite grann. Men det som jag tänkte komma till är att det räcker inte för mig att nå de där 10 miljonerna. Det är två aspekter till som jag måste nå för att känna att jag kan, så att säga, slappna av. Och det är att också vara rik på tid. Alltså så att jag har möjlighet att använda mig av de här pengarna. För att om jag till exempel jobbar oavbrutet, 7 dagar i veckan, 100 timmar i veckan säger vi. Då hjälper det inte mig så mycket om jag når den här summan på 10 miljoner, för att jag har ingen tid att använda mig av de här pengarna. Och då, de skapar förvisso en slags trygghet, ekonomisk trygghet, men det skapar inte så mycket handlingsutrymme om jag inte har någon tid. Och där kommer man in på det tredje grejen som jag bakar in i detta, och det är att det ska finnas liksom olika alternativ att använda mig då av de här pengarna. Så att dels är det själva beloppet i sig som jag vill uppnå, i mitt fall då som en slags första nivå, 10 miljoner kronor. Sen måste jag ha också gott om tid. Jag måste alltså vara rik på tid för att jag ska kunna, så att säga, använda mig av de här 10 miljonerna på ett sätt som jag känner att jag är nöjd med. Och det tredje är då att ha olika alternativ att använda de här pengarna till. Det hjälper ju inte bara att ha pengar och ha gott om tid. Man måste ju ha några slags idéer också
För vad ska jag ha de här pengarna till? Annars så gör de inte så mycket nytta. Mer än då själva tryggheten då. Tryggheten ska man inte underskatta, det är inte det. Men för mig alltså personligen så är det här viktigt. Och när jag hade eget företag här för några år sedan så började pengarna trilla in. Men jag hade ju ingen tid. Jag jobbade 7 dagar i veckan, typ 100 timmar i veckan. Eller någonting sånt. Svårt att uppskatta exakt hur mycket jag jobbade. För jag var för trött för att räkna. Jag var liksom helt ständigt helt utmattad. Sov för lite. Åt för dåligt. Och hade liksom inte någon tid att egentligen göra någonting mer än bara någon timme här och där. Det var liksom ingen tillvaro som var särskilt rik på tid alltså. Väldigt fattig på tid, vad jag säger. Och då hjälper det liksom inte så mycket med de där pengarna. Alltså det hjälper ju. Ekonomisk trygghet ska som sagt inte underskattas. Den är värd jättemycket för mig. Men det blir liksom ingen riktig helhet om det inte samtidigt finns tid. Och sen tredje då, alternativ. Att ha olika liksom, alternativ saker som jag då vill göra med pengarna. Det är också väldigt viktigt liksom. För det blir ju en del av målet då att när jag når då kanske 10 miljoner så ska jag göra detta och detta till exempel. I mitt fall, jag gillar fordon, så att då kanske det skulle innebära att jag skulle köpa mig en bil eller en motorcykel till exempel. Eller vad det nu kan vara. Eller ett utlandsboende till exempel ligger också på önskelistan. Så att alla de här tre sakerna måste vara uppfyllda för att jag ska känna liksom att det ekonomiska målet är nått i sin helhet alltså. Och hur är tillvaron för mig nu? Ja, jag har ännu inte 10 miljoner satt. Nej, inte check på den. Men jag har ändå en del pengar. Så att jag känner mig ändå att det är på väg i alla fall. Mot 10 miljoner som sagt. Som kanalen heter på Patreon. Tiden däremot, den har jag. Alternativen har jag också. Som jag räknar upp. Jag har några saker som jag skulle vilja använda pengarna till. Det är inte så att jag tänker svettas brett på alla pengarna så fort jag når 10 miljoner, inte så jag menar. Men när jag når 10 miljoner så känner jag att jag har friheten att sätta brett på en del pengar i alla fall. Men självklart kommer jag ju fortsätta investera och försöka få pengarna att växa ytterligare. Men och det är fullt möjligt också att jag ändrar investeringsstrategi lite grann i det läget. Att jag väljer att ta det till exempel lite lugnare med belåningen till exempel. Det är också en sån här sak som ligger med. Men sen exakt hur det kommer utformas det får vi väl se den dagen som jag når dit. 10 miljoner alltså. Ja, när jag för 2 år sedan så la jag ner mitt företag. Just för att jag var så fattig på tid. Jag var väldigt trött hela tiden och kände att det här är ohållbart att hålla på det här sättet. Så att jag valde att lägga ner företaget helt och hållet och istället ägna mig helt och hållet åt aktier. Vilket jag nu då alltså har gjort i cirka 2 års tid. Vilket innebär att jag alltså har väldigt mycket tid till mitt förfogande. Jag kan verkligen tänka aktier 24 timmar om dygnet om jag vill det. Och ja, jag gör det nästan oavsett jag vill eller ej. Jag kan också ägna tid åt den här kanalen, vilket jag tycker är väldigt trevligt. Det tycker jag också är en stor poäng. Och det skulle jag inte ha tid med om jag höll på att jobba en massa som jag gjorde förut. Så skulle jag helt omöjligtvis kunna ha den här kanalen. I alla fall inte göra filmer i den här utsträckningen som jag gör nu. Eller videos. Så tiden har jag ju verkligen, den är det check på. Sen får vi se om pengarna får inte ta slut här. Då måste jag skaffa mig en annan inkomst såklart. Men så att det är en av 3 saker som är så att säga uppnådda. Och man kan väl säga att rent pengamässiga målet är väl delvis uppnått. Det har inte nått 10 miljoner, men det har ändå nått dithän att jag har haft råd att ha mycket tid. Det vill säga att jag inte nödvändigtvis måste ha ett jobb eller ha ett eget företag för att så att säga skaffa mig en inkomst. Utan jag använder mig helt enkelt av de aktiepengar jag har och lever av den avkastningen som de då ger. Det innebär ju såklart att det tar längre tid att nå 10 miljoner eftersom jag hela tiden tar av de här pengarna. Men å andra sidan så har jag mer tid att
ägna åt mina aktier, och jag skulle vilja säga att det där går ungefär på ett ut. Att jag har mer tid att ägna åt aktierna innebär också att jag tjänar mer pengar på aktierna. Jag skulle ha ett helt annat tänk kring mina aktier om det var så att jag fortfarande drev mitt företag eller hade någon anställning och sådär. För jag skulle helt enkelt inte ha den tiden att ägna åt aktier. Jag skulle inte kunna följa det lika ingående. Jag skulle inte kunna agera hela tiden eftersom jag skulle varit upptagen med annat. Så att visst, jag tar ut pengar hela tiden. Men samtidigt så ser jag också till att tjäna mer pengar. Så att jag tror nog att det där tar ut varandra ganska så ungefärligt. Hittills i alla fall, under de här två första åren. Men det är klart, det får inte bli några stora bakslag, för då skulle jag inte kunna fortsätta att leva av det, utan det måste ju finnas en viss grundpeng liksom som avkastningen kan utgå ifrån. Annars är det ju väldigt svårt att ha en tillräcklig avkastning för att jag ska kunna leva av den. Men ja, så det är väl ungefär så jag tänker kring det här med att vara rik. Va? Alltså, ett belopp i sig, men det är inte hela lösningen, utan för mig så måste det också finnas gott om tid då. Och i mitt fall så handlar det alltså om att vara arbetsfri helt enkelt. Att inte ha något eget företag, att inte heller ha någon anställning, utan att vara helt frikopplad helt enkelt. Det är liksom vad jag menar med att vara rik på tid. Och dit här har jag då alltså nått. Målet med, rätt pengamässiga målet är inte nått. Och inte heller, ja, alternativen har jag ju så att säga, men jag har inte kunnat förverkliga dem fullt ut ännu. Men det är ju lika viktigt så att säga att verkligen ha alternativ, alltså så att man har en tanke kring vad pengarna ska ta vägen, eller alltså vad man ska använda dem till, så att man får någon glädje av dem. Om man nu inte helt och hållet inne på att man gläds så mycket av att pengarna bara står i aktieportföljen eller på bankkontot eller vad man nu placerar dem någonstans och inte har några andra intressen än att sitta och stirra på sina pengar. Det har dock jag. Så att jag har ju syfte med att, liksom att använda pengarna. Inte göra slut på dem naturligtvis. Jag vill att de ska fortsätta växa. Inte minst för att jag vill lämna efter mig ett fett arv till mina barn. Men under resans gång så vill jag gärna ha lite kul själv också. Och använda pengarna till någonting. Ja, men så det är väl ungefär så läget är just nu. Och hur jag tänker kring det här med att vara rik då. Rent fokuserat på pengabiten rik alltså. Det finns som sagt, som jag sa inledningsvis, väldigt många andra saker man kan vara rik på också som har minst lika stor betydelse. Men om jag nu ska fokusera på den rent pengamässiga delen. Ett är alltså uppnå 10 miljoner i ett första steg. Två, att vara rik på tid. Det har jag uppnått, åtminstone för närvarande. Och tre, ha alternativ, olika alternativa vägar att placera pengarna på, eller använda pengarna till ska jag säga. Och det har jag också i mitt huvud, fast jag har inte kunnat genomföra dem fullt ut ännu. Även om jag redan har ett gäng fordon och sådär, så är det inte riktigt den här fullständiga friheten att verkligen bara kunna gå och köpa en motorcykel till, bara sådär hoppsan hejsan, den känner jag inte riktigt att jag har ännu. Ja, så där är väl ungefär min syn på det här med att vara rik då, den rent pengamässiga delen av att vara rik. Så om du nu har ett eget personligt mål med dina aktieplaceringar, alltså ett visst belopp som du vill uppnå, en viss summa som du vill uppnå, så får du väldigt gärna skriva det i kommentarsfältet och i så fall också förklara. Och vill du inte skriva summan så behöver du klart inte göra det, men vad du i så fall tänker dig att du vill göra när du har uppnått den här summan. Om det är något speciellt, om du tänker dig att du ska ändra placeringsfilosofi eller placeringsstrategi, som jag då var inne på att jag kanske gör. Eller om det är så att du ska resa jorden runt, eller vad du nu kan tänkas vilja göra, om du vill på något sätt använda pengarna till någonting. Eller en del av dem. Du får gärna skriva i alla fall fritt fram i kommentarsfältet. Det har varit roligt att höra vad just du tycker och tänker kring det här med att vara rik eller att bli rik. Hur du då ser på det. Det är rent pengar med sig delen alltså. Inte det här med hälsa och vänner och familj och så vidare. Vi kan lämna det åt sidan den här gången. Annars blir det oerhört brett i kommentarsfältet. Så vänligen håll det till den här pengar med sig delen. Så håller vi oss lite till ämnet i alla fall. Ja, det skulle vara jättekul om du vill dela med dig.
Tack för intresset för den här videon. Vill du så ses vi igen. Hej.